Hej! Idag ska Gaming Kitchen visa hur man gör karamellpopcorn. Och det är mycket enklare än vad du tror. Du behöver bara såna här popcorn. Och smör och socker. Häng med så kör vi igång. Börja med att ta fram en stekpanna. Och ta den största du har. Och där smälter du smör och socker. Och du låter det koka ihop tills du har den här karamellaktiga rören. Men var försiktig så det inte bränner. För att bränd karamell är ju inte jättegott. Och sen när du är nöjd med hur den ser ut, den här karamellrören, så vänder du ner popcorn i stekpannan och ser till att det fördelas jämnt över alla popcornen. Sen ska du bara låta det svalna på bakplåtspapper. Och sen lägger du en skål och börjar njuta av dina fantastiska karamellpopcorn. Oj, jag visste inte att kameran rullar. De är ju jättebra de här karamellpopcornen. Berätta gärna hur det blev för dig i kommentarerna. Tack för att du kollade när jag åt popcorn. Och glöm inte prenumerera om du inte vill missa något av mina kommande klipp.